Välkomna till veckans marknadsvep med mig Nils Probacke, analytiker här på CMC Markets. Vi är lite sena ute den här veckan. Kommer ut idag, torsdag den 19. Jag har varit lite sjuk, därför laggade det lite. Vi ska se, vi är fortfarande på spännande nivåer. Vi kommer följa upp lite index, valuta och råvaror som vanligt och titta på lite aktier. Då. Klockan är nu och så OMX har öppnat upp. Uh, och vi kan se att DAX handlas nu till uh, 9830 och uh, är kvar i den konsolideringen som vi befann oss i uh, den 9 maj, vid förra marknadssvepet. Vi har handlat ner, vi har nämnt de här nivåerna kring 9800. Uh, vi har fått ett, ett par test här och sen att köpare har kommit in då. Uh, nu blir de här nivåerna centrala. Uh, kan vi bryta ner så ser det mörkt ut men jag har fortfarande en resa upp ur korten. Mycket annat som tyder på det också då, Men rent tekniskt så blir det här området jätteviktigt. Vi får se om vi eh, håller ihop här på dagsbasis. Eh, och kan börja handla uppåt då. Dags stod ju 9900 sist vi kollade så vi, vi är ganska nära där. Vi kan se att det har varit konsolidering här. På uppsidan tittar jag då på 9000. Det är de här eh, Ja, nivåerna från, som vi har pratat om en, en längre tid. Då. Kommer vi upp i toppen av den här kanalen, det ser ut som vi kan hålla, hålla oss kvar här. Så 10 500, vad 10 650. Då. Det ska läggas till där att nivån på nedsidan 9800-ish blir ju viktig så kommer säljaren in och bryter där får vi ju Identifiera vad som händer. Eh, OMX stock har kommit upp lite sen sist. Vi sa att den låg längre ner i kanalen. Eh, och jag tycker att det ser ut som att den har etablerat sig ovanför den större eller den mindre nedåtgående trendlinjen. Eh, det blir lite plottrigt här. Vi ska se om vi kan plocka bort någonting. Jag tycker att vi kan plocka bort den där. Eh, kan plocka bort lite andra nivåer här. Men det ser ut som att vi har kommit ur den här trendkanalen, handlas på rätt sida, bör ta fart upp mot den här trendlinjen. Då. Självklart blir det som tidigare nämnt 1300-1330 viktiga nivåer, att vi håller ihop där. Sist handlades vi 1314 som sagt så vi har konsoliderat ur den här, um, den här, det här området då, kring 1300. SPX stod sist i 2057 och vi nämnde att det finns ett scenario, ett ganska möjligt scenario, där vi kommer ner och testar nivåerna kring 2050-2040 igen och de har blivit centrala och de har testats ett flertal gånger. Då. Vi ligger långt ner nu men det ser fortfarande ut som att om vi håller ihop här så finns det potential för uppsida då? Bryter vi ner å andra sidan? Ja, då börjar det se rätt eh, jobbigt ut. Vi tittar ju på den här nedåtgående trendlinjen eh, som faktiskt bör ge stöd. Här får vi vara försiktiga såklart om det bryter igenom men det här är en ganska klassisk test. Då då. Det finns fortfarande en resa upp till 2100 i korten och sen kanske till och med vidare då, om vi bryter. Det, det är återstår att se. men centralt på nedsidan här 2040 och vi handlas just nu till 2038 då, så det är någon eller några punkter under men det får man ha lite marginal här. Men det har verkligen konsoliderat ner. Eurodollar. Dollarstyrkan har kommit in som jag har suttit och väntat på. Vi tog en, en, en vända upp men sen, sen 9 maj har vi handlat ner. Vi kan kolla på veckobasis först. Vi ser att vi håller de här det här Key Area eh, som vi har märkt ut och har varit väldigt signifikant. Vi börjar handlas ner under den här större nedåtgående trendlinjen igen då. Får vi se, men jag tycker att det ser ut som att vi håller den här trendlinjen och vi ska ha dollarstyrka. Eh, sist, sist vi gjorde det här så stod vi i 1,14. Uh, och vi har kommit ner ett bra sedan dess. Vi handlar i den nedåtgående trendkanal som vi ritade ut då. Uh, vi har i princip testat 1,12 uh, som har nämnts innan och frågan är om vi ska ner och testa mot 1,11 uh, här. Uh, det ser väl ut så tekniskt som att det ligger intressanta nivåer här. Dels så har vi den här uppåtgående trendlinjen. Uh, vi har eventuellt nedåtgående trendkanal. Och en större nedåtgående trendlinje då, som har brutits på dagsbasis men håller på veckobasis. Så kan jag absolut på konsolidering och testa upp här av 13 igen men vi bör fortsätta handla ner i kanalen här. USD har spelat ut riktigt bra tycker jag. Och den lila ringen som vi märkte ut för ett par veckor sedan har spelat ut bra. Köpare har kommit in. Nu är det intressant att se om den här trendlinjen kan dra så här om vi har brutit. Jag tror fortfarande att det är det här som gäller. Köpare har kommit in starkt efter den här nivån. Om vi ska påbörja och rita ut en, en trendkanal upp. Då får vi vara lite försiktiga med vinkeln här. Det kan komma ner och testa och så vidare. Men som det ser ut nu så, så har USDJ brutit ut. Då. Och frågan är hur långt vi ska ta oss nu givet att det här håller ihop. då. Så att ja, Det blir intressanta nivåer och så länge vi handlas uppåt i den här kanalen och håller de här nivåerna kring 108 och sen 110 Potentiell uppsida, 1.12 är det första och på lite längre sikt eventuellt, om vi drar vidare, 1.16 och sen 1.20. Men centralt blir det 1.12 i första hand. Då. Se om vi håller ihop 109-110 på nedsidan. Så Breakout just GP vad vi kan se. Då. och Den här positiva divergensen i, i RC spelat ut ganska bra också med dubbelbotten. Fick alltså en dubbelbotten i RSI men lägre bottnar i prisdatan. Då. Guldet har också börjat komma ner. Det en rörelse som jag tittat på en lite längre tid. Det gick högre än vad jag trodde. Vi testade 1300. Nu bör vi söka oss ner mot 1200. Vi har brutit en större uppåtgående trendlinje här. Vi handlade sist i 1280. Nu handlas vi till 1250. Det här indikerar ju även eventuellt risk-on på börsen. Så att, mm, 1300 signifikant, symmetrisk, bra nivå. Passar både på veckobasis med lite olika formationer. Så att ja Guldet ser ut att börja sälja av och i första hand borde ta riktning mot 1200. Då, men det finns ju såklart nivåer på vägen här. Börjar vi komma upp och testa de här nivåerna igen på uppsidan får man vara försiktig om man kortar. Och oljan. Eh, ja, lite kul. Vi eh, har ju pratat både i svep och eh, eh, lite andra forum om just 50 nivån. Och vi började, eller jag, har väl jag har väl egentligen varit bullish sen 30 här. Vi har träffat i princip 50. Vi träffade 49,97. Så att det får man väl säga. Det, det får vi räkna som en träff. Det är absolut möjligt att vi ska upp och testa 50 igen. Vi, kan, vi har även nivåer på uppsidan 51-52 Men jag tror att säljare bör komma in här. De har börjat komma in ganska starkt. Vi kan korrigera den här trendkanalen också. Och titta på ett alternativt scenario där vi nu bara säljer av lite och tar mera fart för att gå upp. Jag kan ta bort den där. Men viktig är nu en större trendlinje ner som vi håller på att jobba med här. Det finns en större trendlinje ovanför men det är en väldigt lång bit upp och jag tycker att vi har börjat vika över. Vi har mer att ge i för sig på RSI på uppsidan men det är ganska snyggt symmetriskt nu i, i den här kanalen. Då, så att, På dagsbasis så ser vi att vi har den här mindre kanalen som eventuellt har börjat toppa ur nu också. Då. Ja, så att oljan är spännande. Det kommer vara fortsatt hög volatilitet. Jag tittar i första hand på runt 46 nivån om vi kommer ner dit. På uppsidan om vi bryter igenom 49 här så bör vi fortsätta uppåt då. Bryter vi 47 på nedsidan. 46 var lite för långt ner, 47 ska jag säga. Så bör vi söka oss ner mot kanske ja, 46 och sen 44 då. Hoppar vi in på aktierna, kör vi igenom dem. OMX är öppnat som sagt. Vi har kollat på ABB, den här 170 nivån, en lång tid och det händer ingenting. Som att kolla på när färg torkar, men så är det ibland. Jag tycker fortfarande att 170 nivån ger någon typ av säljstöd. Men det är rak konsolidering. Viktigt blir den här uppåtgående trendlinjen, hur vi agerar där. Bryter vi upp får man nog eh, bereda sig på, på mer uppsida. Men än så länge så, så ligger min bias neråt här i alla fall. Vi får se. Eh, rak konsolidering egentligen bara. Alfa fortsätter att konsoliderar. Eh, eventuellt att den har brutit ur den här lilla mindre trendkanalen ner. Om 122 ger som stöd så kan vi få se ett C test uppåt mot nedåtgående trendlinje. Den här blir intressant när den är bruten. Innan dess så ja, det finns det några kronor att tjäna eh, både på upp och, och nersidan mot 120 men här får man nog ändå vara relativt försiktig. Vi ska se om vi har någon, eh, har någon trendlinje. Jag tycker inget att klockrent mönster här men det är eventuellt att vi har en kanal ner som har brutits. Då ska börja gå upp och testa 100, mot 129, kanske eventuellt 130 nivån. Då. På nedsidan blir 120 viktigt. 122 i första hand, sen 120. Assa Abloy fortsätter konsolidering. Svårt egentligen att säga någonting sådär men Lite övervikt mot nedsidan får man ändå säga. Vi hade den här kraftiga urtoppningen. trendkanal, något liknande. Centrala nivåer kring 160. Viktiga nivåer här kring 165-ish. På uppsidan, Jag ska se vad det är. Ja. Håller vi den här linjen, behöver söka oss neråt, test, 160. Bryter vi upp finns det mer uppsida att hämta. Då? Atlas har brutit ut. Börjar röra sig fint tycker jag. Ska inte köpa Castellum. Sen den 9 maj ska vi se hur det har rört sig då. Ja, men det, vi stod senaste marknadssvepet här kring och vi nämnde just den här linjen som kan bli viktig. Kan vi etablera oss ovanför den? Vi hade även översåld signal i The Marker där. Uh, och vi kom upp rätt bra. Uh, fick, kände, det var väl en uh, 7-8 kronor. Nu ska vi se om vi ska nu testa den här linjen. Eller om vi bara drar vidare. Det finns en, uh, finns en mindre linje uh, som ser väl rätt rolig ut att den ska testas. Uh, Sådär någonting. Jag tycker att det ser ut som att vi har potentiellt uppsida till en 240 om vi kan hålla ihop här. De här nivåerna, 200 blir viktigt såklart, 205-200 på nedersidan. Astra, ska försöka spida på lite. Ser intressant ut, jobbar med nedåtgående trendlinje. Vill se om den går åt något håll här nu men ja, börjar se väldigt spännande ut på de här nivåerna. Antingen för en vidare kortning ner, alternativt om vi kan bryta ut. Etablerar oss det här så finns det potentiellt för bra mer uppsida. Då. Och, eh, vi har fått en ja, helt okej rörelse. Ja, det har inte hänt jättemycket sen sist om, om, om man ska titta så. Autoliv. Jag håller på med det här tusenområdet. då. Och jobbar. Konsolidering sen sist. Har inte hänt jättemycket. Vi får se om vi bryter upp. Ska testa det här området igen alternativt bara handla ner mot den här linjen. Jag står väl snarare mot test ner här. Kan också komma upp och testa den övre här, här. Boliden. Även den. Vi fick en bra skjutare på uppåtgående trendlinje här. Jag kan bara ta bort den där nu, den spelade ut för länge sedan. Men det var ett bra test av den här nedåtgående trendlinjen. Tror vi stod ganska exakt här sist vi kollade. Så det blev ett par kronor upp. Får vi se, vi kommer fortsätta i det här området. Bryter vi ner eller bryter vi upp? Jag tror nog mer snarare att vi kanske bryter upp då. Men eh, viktig nivå här. Det ser vi. Det är en stor nedåtgående trendlinje som är signifikant. Så vi konsoliderar ordentligt. ELUX börjar bryta ner ser det ut som här. Men vi får väl se lite stängningar och så men, men det är klart att rent nu så ser det ut som vi har brutit ner och fick ett test av den här högre linjen. Ja, vi har dock fått en översåld signal. Så här får man vara lite försiktig då. Men kan vi hålla ihop här finns potential för mer uppsida. Bryter vi ner så ser det Ser det rätt negativt ut. Eriksson har inte hänt mycket med. Jag konsoliderar kring nivåerna. Får se om vi börjar hitta en botten nu. Bottenfiske. Fortsätter säljstyrka komma in så ser det inte så bra ut. Men ja, jag gillar ändå price action. Jag tycker 65 och sen 70 blir väldigt viktigt. Då. Vi får se börjar se ut som vi bryter ur den här kanalen och etablerar oss ovanför. Översålt marker också. Fingerprint har väl jobbat på helt okej okay. sen sist vi kollade. Fick en bra köpsignal här nere vid trendlinjen kring 480. Återigen samma trendlinje som håller. Vi har nämnt den både på dagsbasis och veckobasis. Det blev en bra resa upp det där. Vi kommer inte riktigt upp och testade toppnivåerna så jag tror att eventuellt att vi har ett test till. Vi har mer att ge i the marker. 5, 5, 7 blir väldigt signifikant. Här bryter vi upp så har vi all time high i sikte. Eventuellt ska testa toppa första. Bryter vi ner så tar vi sikte mot den uppåtgående trendlinjen igen. Ska se hur den ser ut på veckobasis också. Ja, liknande. ja Mycket säljstyrka och vi bryter igenom här nu på nedsidan ser jag på, på dagsbasis. Vi var ju bullish upp till 300 och sen ställde, vi, ställde jag om där och tyckte att det började se negativt ut. Stefan kom in med en perfekt kontraindikator. Vi har handlat ner. Även sen nionde Handlar vi ner. Och ja, det, det här ser ju inte bra ut nu. Nu testar vi under den viktiga uppåtgående trendlinjen. Så här får man vara försiktig. Finns ett scenario där vi bryter igenom, går ner och testar 240 alternativt håller vi ihop här så är den här en fantastisk entry på sikt. Då, tror jag. Eller fantastisk kanske man inte ska säga men det finns bra potential för uppsida. Just nu så ser det ganska negativt ut och det är väldigt viktigt att köpare kan komma tillbaka och etablera sig ovanför den här linjen. då. jag sidan annars. Kan vi hålla ihop här och börja bilda en bas, vända upp. Då ser H&M, tycker jag, riktigt spännande ut på längre sikt. Nordea. Eh, ja, konsolidering sen sist skulle jag säga, Så mycket annat. Eh, börja bilda en bas. Tycker det ser bättre ut. Eh, finns nog potential till uppsida, i alla fall till den här nivån. Om vi kan fortsätta. Vi har en översåld signal i the marker, eller om det är i och the marker. Ja. Jag zooma ut så ni ser lite. Uh, ja, men den har börjat bygga en bas och 83-84 ser inte helt omöjligt ut. På nedsidan blir de här nivåerna viktiga. Kring 75 då kanske 76. SCA, samma konsolidering, säger inte så mycket där. Vi fortsätter, det är bara att hålla koll. Vart bryter vi? Det kan bli en större rörelse. Jag har konsoliderat extremt här faktiskt. SCB. Börjar bli fina bottennivåer om vi kan hålla ihop här. Tycker 72 ser extremt intressant ut. Kanske redan att, att 73 räcker. Bildar vi en bas. Börjar handla upp här. Ja, det kan se väldigt trevligt ut då. Det här området blir väldigt signifikant. Vi har ändå ner och tränlinje som har brutits nu. Frågan är om, om, om vi nu börjar jobba upp här. Eh, första hand kanske träffar den här. Annars finns det nivåer på nedsidan återigen lite högre upp. Så länge vi håller oss över den här uppåtgående trendlinjen. På uppsidan blir såklart den här linjen viktig och ja, runt 80-81 kanske. Eh, det är så intressant tycker jag, SEB. SKF Konsolidering även där vad jag kan se. Det här är på veckobasis. Ganska grötigt. Vi går in och kollar på dagsbasis. Eh, ja. Vi har ju fått köpstyrka sen sist. Eh, lite i alla fall. Vi har handlat upp några kronor. Nu är vi nere och testar den här på trendlinjen igen. Eh, så det är bara att hålla utkik här. Jag tror nog mer att vi har ett test mot 154 i korten. Det ser ut som att det är en sån formation. Uh, vi skulle kunna påbörja en, en tränkanal upp där. Uh, då finns det i första hand 150 och sen betydligt högre upp. Då. Uh, viktigt på nersidan blir det såklart 140-nivån här, uppåtgående tränlinje. SSAB kan vi kolla på lite kort. Blev en ganska bra säljsignal Sista så det har fortsatt ner. Eh. Viktig nivå, uppåtgående trendlinje ser ut som vi eventuellt har bottnat ur. Och vi ska testa den här nivån igen. Jag tror centralt här blir 26. 26 blir lite av en vattendelare för mig. Kom vi under den börjar handla ner, ser det mörkt ut, kan vi äta bröd sovan, ser det intressant ut. Handelsbanken, som de andra bankerna, kommer se liknande ut. Vi har konsoliderat men börjar bygga en bas. Tycker det ser ut som att vi har brutit den här nedåtgående trendlinjen. Vi har börjat handla upp lite. Vi har tagit några kronor sen sist men jag tittar på den större uppåtgående. Det är 110 tycker jag ser intressant ut här. Om vi kan fortsätta handla upp då. På nersidan blir det såklart 100 signifikant eh, nivå. Och sen om vi kommer ner eventuellt att vi ska ner och testa mot 94 men eh, än så länge så, så blir det här centralt då. Och det ser ut som köpare har övertagit Swedbank kommer se liknande ut. Eh, också brutit ner och gå någon trendlinje. Köpare har kommit in. Vi har handlat upp ett par kronor. Tycker mig se kanske i första hand 177 men sen 180. Bör bli centralt. På nedsidan 170 är viktigt såklart. Volvo har börjat eh, se lite småtrevlig ut. Vi testar en hel del linjer. Eh, jag tycker Volvo ser intressant ut här. Kan vi hålla ihop 90 nivån? Eh, finns det bra potential för uppsida? Eh, Nedåtgående trendlinje som är bruten, testa oss på fel sida, översåld signal. Eh, konsoliderande candlesticks och ryckiga vändningar eller ryckiga stängningar med långa svansar. Så. Ja. Kan vi börja jobba upp här finns det bra potential för uppsida. Självklart blir 90 nivån viktig på nedsidan. Men jag tycker Volvo ser spännande ut. Jag kan strunta i ICA, ta Apple. Eh, har väl egentligen inte hänt mycket. Konsoliderar och handlar lite uppåt. Ser ut som vi bröt den här nu så vi bör få test upp mot 100. Då ser väl intressant ut. 90 på nya sidan är fortfarande viktigt och jag tror fortfarande vi har ett eventuellt läge att av 85-87 men det får vi se. Till att börja med ser det ut som att vi har köpstyrka upp här nu. Lundin Petroleum ja, konsoliderar viktiga nivåer. kan säljare komma in. Så ser det lite småspännande ut för en kortning tycker jag men det börjar se ut som vi bryter upp här. Det har varit ett starkt oljepris också så mm, Det är lite svår just nu. Vi vill nog vänta och se om det kommer några signaler här. Sådär, vi har gått igenom lite här. Ska jag ta om det är några viktiga besked fram tills måndag också tänkte jag. Idag tror jag att vi har lite spännande saker. Det kommer ut från UK här 10.30. Vet jag inte ens om den här videon är ute innan dess. Men framförallt Joblessclaim 14.30 då. Och gäller att hålla koll på. Och sen så har vi även imorgon Existing Homesales. Så att det är inte jättemycket statistik. Men viktigt att hålla koll på 14.30 idag och 16.00 imorgon då. Så där, det var marknadssvepet. Uh, tveka inte att höra av er om ni har frågor eller funderingar. Um, marknaden ni vill att vi ska täcka, annars tackar jag för mig. Det var Nils Brobacke, uh, analytiker på CMC Markets Stockholmskontor. Det här är information, ska inte ses som någon rådgivning. Har ni frågor eller funderingar till mig angående någonting, tveka inte att höra av er. Hejdå!